Man sticker svårt. Vågar man sticka ut hakan och säga, du vänta upp med dörrarna, kolla springorna först, då vet man vad man har gjort. Grattis, superbygge. Vi måste veva på här för att få med allihopa. Så. Nej, vi sa det att det här året blir det tufft för att det är så grymt många fina bilar. Så att i år har vi kanske haft, när vi inte är rätt, kanske haft problem att få riktigt, tre riktigt fina bilar. Men i år lovar jag, i år kommer det bli verkligen en hård kamp. Ja, vi vill försöka få stöja. Kan du berätta lite om det? Ja, det är en femfänsters
problem. Det är originalplåt. Bra med allting är original. Jag har förlängt huvudet, två tum. En tum bak. Och sitter stora skivor runt om med skivor då. Sitter en automat, 4L83. Och det är en Big Block. Mer säger du inte, det är en Big Block. Ja, det räcker. Trött. Det talar väl sitt eget språk. Och sen är det, när man spelar musik också en gång, så då får vi att undra att det säger att det är en small block, är så dumma är de inte längre på musikningen, så att de kan nog inse direkt att det är en big block. Men med tanke på resten av finishen på bygget, så vågar jag säga att det finns resurser även i hela motorn. Jag tycker att det är väldigt, jag vill att domarna att ni tar det. Jag tror inte de behöver titta så fort länge heller, för att inse att det här är definitivt en bil som jag vågar nått. Lokal kommer du att åka härifrån med. Den vilken det blir, det vågar jag säga. Och jag har sagt sedan ett antal år tillbaka, så jag lägger mig i bedömningen överhuvudtaget. Det här som ni ser på sidan, den här små helt karaspärken som håller framvagnen. Ja, han sa att han backade bak, så det beror inte på att lådan är paj, utan det är en annan plats här bakom. Sex bilar kvar, och det är ungefär vad vi klarar av idag, så att du kan släppa ut med på nätet igen. Okej, we are touching cars there, and we have six left to do, so we finally finish and won't have two, so we don't want to have any more cars coming up now, because we don't have time to use any more cars today, only the ones that are here already. So next year, try to buy them earlier if you want to have your car saved up for your judges. But for this year, we have enough cars to do during the time we have to decide to do this job. So that's all happening. We need to talk around the band, we have to do it in the time. We have to break on the event, push down the lever, and we need to do it in the time we have to do that. Det var ju fullt av att det räcker för oss. Okej, då kommer vi tillbaka till det här systemet, så att vi tittar på det. Och här har vi då en, som vi skulle veta, man drar gränsen mellan hårdrad och stridrad. Det är alltså, det finns ingen ren till en sån här, så då får man titta lite på design. Vi ska prata med ägaren till den bilen, du vet det. Det är sonen, väsken för Osbytroten och andra där. Får det här, de här 33 och 34 är väldigt lik. Det här är en senare, va? 34. Och vad man, eller kan, det är inte så lätt att skilja. Till och med duktiga folkkillar och bara karossen så tomt där är det inte så lätt att skilja dem på. Men om man tittar på en 34 grill är mer rak och lite bredare sarg. 33-grillen, den går lite mer som en bananformad, lite mer böjd och även en tunn sarg på sidan. Så det är väl det lättaste sättet att skilja en 33 och en 34 år. Det här är en 34 Tudor, och jag skriker vad man säger då, street eller hot rod, men du har, det här tycker jag är en klar street rod, och det håller du med om här. Har du byggt in några bekvämligheter i den? Inga extra sånt där. Ja, ingenting. Sen det kryper fram AC. Jag tänkte att du har inte skaffat AC och sådär. Men det är populärt, men det sitter inne. Och det är så här,
åka som jag hade en T-hop, en inte klassisk T-hop bygger. Den är hur ball som helst, men man åker inte så gärna över 10 mil. Jag är inte stor, men även jag får vika ihop en liten T-hop. Men med 400 hästar under huvudet, eller under huvudet, i motor ska jag säga, ren ut på, så är det en enorm körupplevelse ändå med bilen. Men det här kan man sitta, en sån här bil kan du sätta och åka. Det är inget problem att åka på något bra bil. Mycket bekvämt helt enkelt i den här bilen. Som ni ser så har de här turokarossen och klassiska skärmorsdörrarna som vi kallar, som är hängda i bakkanten. Okej, jag tror grabbarna är klara om kartor, sitter ju till trattstång också in. Det är så för att så säga, sprita det att man har klar en gammal bil, men man ska bygga lite mer bekvämt och som skärmar på så här för att slippa på grus nu på sidan. Okej, lägger ni med Skåne? Ja, vi har några skåningar här. Det finns en annan som applåderar med, framförallt nästa bil. Ja, här har vi någonting som går i vår klass, men i gruppklassen. Det här får vi, nu går ju inte du klassen New Classic som vi har en pickupklass här, men den här är en New i varje fall. Det är den, men de har gjort lite små grejer med den. Man vill låsa den här i köpet. Ja, om du får det, så får du se. Okej, för att de här kommer inte med de här filmen. Ja. Utan att de här fälgarna, så det är ett extra grej de hade lullat på då för att ha en sån visningsbil. Ja, de har faktiskt stjärnat den här 200+. De har fan bra procent och ja, jag har fan innan för vatten. Är det maskinen här, vad är det faktiskt? Den betar och den har fan testat någonting. Det är bra, du kan köra snabba leveranser med andra ord. Ja, det går att bra. Men det här då, det är ingenting ni använder i företag utan det är mer en hobbybil. Det är en hobbybil. Det som jag sa, man får ju komma fram med helt nya. Det är lite schysstare när det är en bil som då är ombyggd från fabriken. Eller fabriken, det är after dealer ombyggd så att säga. Du ska få öppna huvudet på den då så vi tittar inne på motorutrymmet också. Och de här är rätt tunga de här fordarna, alltså stuker på med riktigt biff. De gör ju alltså pick-upper som nästan ser ut som lastbilar idag får. När man är skatad, det är riktigt läckert. Och de bygger dem och höjer dem dessutom så jag sätter på jättedäck på dem. Det är huvudet på dem, alltså de är som en riktig full-size lastbil egentligen på höjd och så. Men det är ändå en vanlig pick-up så att säga, som har ett mindre flak i bak. En del drar ju enorma husvagnar, då har de centrumfäste på flaket som ledar och de har husen som blir om på två flaket. Okej, det verkar inte vara så nött. Här är en så länge som en 11 som börjar ta upp deras kortbicke som du ska ta in nästa. Slutbilarna har också i staterna, men de ska nog även något lite. Hör du, ska få öppna huvudet så grabbarna får titta på nu under där. Så ska vi prata lite med det här sen. Okej,
Okej, okay. Du ska få berätta lite om bilen och vad som är det. Det är landchef i Båtkarlajna. Vad är det för bil? Belär. Så det är själva Belär, ja, stationsvagn. Och han beställde till det var till brandkåren där, ja, det var brandkåren beställde, alltså det var ingen privat han åkte och körde av på. Då jag vet, det är så här i Sverige med att jag vet att det är en brandgammal brandbil, svensk brandbil från 50-talet där man hade petat i en 409. Alltså som inte hade gått någonting, det är rätt att tro att man tänkte i Sverige. Men det var någon förening då som hade, ja, de skulle ha en rejäl motor in där som gick och beställde 409 här en bit på 60-talet. Ja, oj, oj, oj. Ja, vi pratar långt om att man tittar på de insatsstyrkorna på olika håll ute i världen, framförallt amerikanerna, de laddar. Ja, även Sverige har ju en del tunga grejer. Men som jag sa, det var en gammal brandbil då från 50, ja, jag tror att det började 15 år, så petade in en film om igen på 60-talet. Men den motorn hade inte gått till brandbil sen. De som hittade och köpte brandbilen för 100 000, vilken superfin film det är. Du, den här, hur mycket har den här då? Då blir det använt en del då, då. Men har du fått lite mer dokumentation på den sen då? Ja, jag har ju en liten papp. Vad var det som fick dig idén att köpa en sån här? Det är lite udda får man ändå säga. Jag tycker att den är så fin i bilden, att den är så orörd i bilden. Jag tycker han är klart kultigare att komma så här än om man skulle vara rent så att säga. Så man var på fabriken då. Det är lite personlig touch på med den här brandkårsvarianten. Med riktig amerikansk signal, polissignal på dem också. Då fick jag ha samma signal på dem. Okej, okay. Brammarna börjar bli klara. Ja, det är så hjärt- och lungmaskin i baken. De hade de sådana här som kopplade direkt på dubbelbatterier och så var hjärthjälp igen. Ja, kul, lite extra utrustning. Det är en trevlig omkör. Sen baklysen här också inte bara. Ja, en mobiltelefon av modell större. Okej, okay. Vi måste nog skjutsa på. Vi tackar dig, men det är jätteroligt. En udda skapelse. Och en lång tid skick på honom. Okej, så jag sa vi hade en sån 6 bilar som har sålt 3-4 kvar i varje fall. Så vi ber nästa omgång att komma fram. Som ni vet så bedömer vi 5 olika punkter. Vi bedömer krom, inredning och krom. Vi bedömer lack. Och vi bedömer underredet, motorutrymmet och helheten. One more station wagon. Nu är det lite mer lyxigare utförande. Vi hade en Belair här. Det var ju Chevrolet och det är en lite billigare mellanserie kan man säga. Man är distribuering också på varje flicka. Men det här är en New York, eller hur? Du som äger den, du heter? Stefan Redén. Du är känd om ni som har varit på Nacka. Det kommer att du har på Svensktoppen ett antal gånger. Stämmer. Kan du dra lite kort till Trudelund här? Ja, det kan jag väl göra. Det tycker jag du får bjuda på. Det kanske blir extra pengar för domarna. Jag tror inte. Jag tror de då ber om det tar nästa. Nu får vi höra några parader i alla fall från en av dina klassiker. Okej, okay, ja. Hej allihopa. Kul att se så mycket trevliga människor på Stubberg. Erik? Ja? Det är jävla riddeshuset gungar hela året, husen är Sofias väckte kronen i en go-go. Det är klös i klarinetten och svänger med kvittetten på kvinna, Sofia dansar go-go.
Varje kabel och lyssnade på oljegången, bussen hela salen brakade loss och inte mera. Höften får den rätta darren när det rungar i ett kärr. Musiken kommer loss med ett helvete språl. Det är bara glada dagar, det är inte något som klagar. Med Erik dansar gogo, är hela salen med! Yeah, yeah, yeah!